i en anda av de värderingar som vi håller kära. Kunskap, närhet, engagemang och konstruktivitet. Så vill jag, Sara Myrby-Forste, vd på Basefarm, på uppdrag av mina kollegor, önska dig och din familj en riktigt god jul och ett lyckligt och välmående 2020. Vi ser fram emot att forma morgondagens lösningar för dig och med dig redan idag.